tusan går han i skolan. Ja, vi får se. På min kvar. Det är lite roligt. Det är typ 10 stycken småbarnsföräldrar. Och vi. Där har vi han. Tja, läget. Det är bra. Welcome to the vlog. God dag allesammans och hjärtligt välkomna till en ny videovlogg. Den här gången så har vi åkt hela vägen till Vetlanda för att hälsa på Hjalmar. Jag känner inte för att få stryk denna vecka igen, så den här veckan blir en vänskaplig runda. Vi kommer gå best shot och målet med den här rundan är att gå minus 18. Denna gubben har inte fått visum än, va? Inget visum, ingen USA. De vill ha bevis. På vad? Att jag inte ska jobba där, förutom discgolf. Tre manna best shot. Bättre än minus 18. Let's go. Hej ho. Hål 1 då, vad har vi här? 108 meter, på 3. Svänger vänster på slutet. Förbi grenarna. Stanna. Nej. Borde du ha den? Vadå? Vad? Gott är det. Viktig och bra start. Minus 1. Genom 1. Bra räddning av Josef. Vad? Du hittade den inte ens. Håll 2. 80 meter. På 3. Jag tror den var mega lång för det var nöjd. Den hade ju faktiskt varit lite då. Ja, det var bra. Men... Oh, ja, synd. Det var bra. Klippa. En bra linje. Ja, men... Det är lugnt. Det är lugnt. Ja, blir det här blir Gjert. Vackert. Gött är det. Vackast. Vad har vi här då? Vi har hål 3, 99 meter. Lite god vänstersväng. En del träd och missar, känns som man måste ha lite tur. Där har vi köj. Vänta, 99? Det ser så kort ut, men jag nålar kanske. Ja. Lite nål, men... Jag skippar då. Ja, det är putt. Går vi för acet nu då? Nej, men är du galen? Savior. Jo då. Det är ju ace line. Nej, okej. Okay. Är det stål? Det är stål, förlåt. Exakt. Ja. Vilken linje vill man gå? Nej. Det är kaxa eller? Det är kax. Man vill gå den där mittenluckan med något flippat-ish. Exakt. Så då kör vi kax istället. Vi har 11 meter till korg. Lite onödigt kort. Jag sa, gå inte för racer. Det var äckligt fladder på den. Det var fladder! Usch. Shit, min puls är rätt hög nu alltså. Ja då! Jalle! Här har du den. Det kan vara det viktigaste vi gör på hela dagen. Snyggt! Mål 4, 68 meter på 3. Acehål. Svänger lite höger. Igelmöjlighet. Jag skulle inte säga att det är så stor möjlighet. Okej. Okay. Har vi is deluxe. Oj. Vad säger du, ett bra kast där, Hjalmar? Ja, rakt bara. Bara rakt? Ja. Och kanske lite höger på slut. Ja,
Det är burre, är det? Det är en burre. Det kom faktiskt igår detta. Nej, du ska inte ha en lykta. Nej, det var synd. Den var inte jättebra. Steff, hjälpning. Träffar man exakt här, då har man lite grepp. Ja, det kommer under det här. Överkroppa. Hallå. Vart är Börje? Pissa. Såja, snyggt. Ja, riktigt bra filmat. Tackar. Josef Berg kastar en berg, tror jag. Inkomning. Ja, det var en bra försök. Ja. Inte så mycket att säga. Nej. Men, säg något. 61 meter, hål 6. Jag kör på hard. Försöker flexa igen. Han nådde ju inte ens i höjdförkorg. Men det är green light. Jag tror ni är ute. Det är hål också. Åh nej. Ser nej, nu? Är det sant? Okej. Okay. Alltså. Jag säger att jag ska ej. Ja, du löser det. Ja, den är inne. Vad säger du, eller? Parkad. Bra. Bra det. Bra. Frågan är... Backhand... I och för sig. Det är typ på en distans här. Mm. Backhandberg. Hål 7, 140 meter. Par 4. Placeringskast på första. Sen går figen på andra. Decent. Man kan ju komma lite längre om man går där uppe. Rakt upp. Ja. Tack och hej. Den landade aldrig. Ja, nej. 50 meter rakt fram. Gick du på vänstersidan eller högersidan? Ja, vänster. Men jag gick typ igenom den där böjda grejen. Aj. Jag tror jag vill vara sist. Är det okej eller? Det är helt okej. Tack. Woo! Ja, det är putt. Ja då. Den är bra till och med. Ja, den är bra. Bra José. Det är med. Nej, den är inte så putt. Blå, samma linje. Gott är det. Jag kollar på fel korg. Ja, det var inget. Vad är gameplanen? Gå in i luckan. In i luckan? Ja. Rakt på. Rakt dit. Ja, jag gillar det. Lite lång va? Hur lång är den tror du? 6 meter. 6 meter, okej. Ja, bara börre. Ni såg. Igen. Nej, jag ska. vi ska försöka gå för igen här helt enkelt. Jag flexar en stiletto. Jag ser faktiskt inte korg, men det blir nog bra. Nu när jag visste vart korgen var så blir det drive istället. Här behöver vi gå för igen, så vi kör en ganska inspelad prototypguld.
lite höjd på den. Det är typ 50 kvar. Nej! Hårda på den. Bra linje, väldigt hög. Ja, halvron då. Du kan få runna helt. Han har berg att runna med, så det är lugnt. Ja, visst är det. Rosef. Jalle får rädda igen. Skulle inte du carrya idag, Josef? Jallovic. Snyggt. Jag har 90 meter. Par 3. Där. Ja, men bra kick. Riktigt bra. Riktigt bra. Åh oh, nej. Klurigt hål. Rädd jag blev. Jalle, savior! The savior, Jalle Fredriksson. The savior! Snyggt. Kolla då, Jalle. Får man en tummen upp, eller? Tack. 69 meter. På 3, hål 11. Rätt mycket upp för. Kom! Vad han drog. Ah, ja, men då får vi savea lite. Albert Damm. Upp, upp. Håll! Ja, det är bra. Gasgrön. Ja, grönt ljus som är då. Flexar vi en kaxer. Får man äran eller? Du får äran. Mycket bra, mycket bra. Tack, tack. Nu har vi klättrat upp för en liten kulle här. Det har ett väldigt fint hål. Hål 12, 103 meter, par 3. Oj, oj, oj. Vad är ditt tips på det här hålet? Inte kommer ni hög. Jag gillar det. Kom. Fin, kom igen. Kom, kom, kom. Ja, den är en hopp för den. Vi kör Eko-Äsläpp. Oj, vad gott. Dags att rädda oss. Oj. Där har vi en. Det här är nog det risigaste vi legat hittills. Ja, det här är 13-14 meter. Ja. Om vi inte varit superheta på våra igelchanser än så länge, så den här måste sitta. Den här är viktig. Definitivt om vi ska gå bättre än 18 meter. Ja. Bra höjd vart det. Jag kan vara sist. Nej! Nej! Jag har inte fått putta så mycket idag, men det är nu det gäller. Jag kan inte få mitta. Nästa igelhåll, så... Okej. Då är vi på igelhålet då. Ja, mycket behövligt också. Där nere, det ska inte vara helt omöjligt i alla fall. Har vi 133 meter. Spikrakt ner för
Bara fyra. Honor. Ida. Kom igen. Honor. Där har vi ju Igen också. Där. Uppe i himlen. Inte dum den heller, fast den är första fin. Ja, men det är en liten fin kick där alltså. Nej, den såg bra ut. Jag kan ha fått en god skick där. Mm. Just. Kommer vi fram här, oj, så ser vi limpan. Oj, hela. Happy Nigel här då. Väldigt vackert. Tack. Tack, tack, tack själv. Vänta lite, highlight putt här. meter på 3, lite uppför och så lite högre på slutet. Nej. Aj. Jag är sugen på att gå för ace här, men nu ska jag bara parka så får du göra det, Josef. Tack. Nu fiktigare än så. Nej. Det är ett S-tur, men den har vi. Nej, okej. Okay. Det är 4 meter. Håll 15, 180 meter på 3. Gå rakt och sen bara svänger den nästan 90 grader till höger. Upp till X till 1. Nej. Jo. Kanske inte. Mycket höger. Ja. Nu kör jag något bara rakt fram med fej. Emellan det. Har vi putt? Ja. Bra. Snyggt, bra. Snyggt. Tack. Kör nästa vid guld här. Värsta forehanden för året. På banan, det vill säga. Gå. Jag tror den är bra. Spänningen är olidlig. Är det en guld vi ser här? Jalle där. Jag ser min. Jag ser någon parkad. Oh! Kan det vara Josef? Det var inte första forehanden för året på banan. Men det var första forehanden med en driver på banan. Viktigt. Skönt att få vara med och bidra. Se vad folket undrar. Ja. Oj. Har du sett många? Det var rätt många. Vi kan väl börja med den mest uppenbara frågan. Hur gammal är du? 15 år. 15 år. Född 2007. Wow. Så jag fyller 16 lite. Det är helt otroligt. När började du spela discgolf? I 2015. Så du har spelat ungefär 7 år någonting där. Ja, när banan startade så med det. Nice. Det känns lite bättre för mig nu, för jag började också spela 2015. Ja. Så, det är lika gamla i discgolfhår, men ja, du har en betydligt längre karriär framför dig, tror jag. Ja. Pontus Discgolf undrar, vad är dina mål 2023? Att placera mig bra på Eurotour som jag kommer spela. Någon deltävling som jag kommer rätt bra placering på. Liksom. Mm. Och sen spela bra överlag liksom, hela säsongen. Kommer du spela Open SM eller Junior SM? Open SM. Men jag vet inte än om jag får spela Junior SM. För jag tar emot pengar nu så det är lite oklart. Jag tycker det är en dum regel. Ja, jag också. Ja. Åsikter om din rival, Ville Parpala? Ja, snäll kille. Är ni rivaler? Nej, det skulle jag inte säga. Eller jag vet inte. Vi har bara mötts 2 gånger. Så. Ratingmässigt är han ju bättre. Så. Samuel Olsson Lund, DG Peter. Mm. Han har en fråga här. Ja. Vilka ser du som dina största motståndare i Sverige? Du, skulle jag säga. Henrik Hagman. Ja, du får hjälpa mig. De som brukar vara på toppen, liksom. Gustav Dahlén. Linus också såklart, men han är ju så. Vi har ju en hel del gamla rävar också, som Bengtsson och Dahlgren. Svärd och de.
De är duktiga ramar. Ja. Hur ser en vanlig vecka ut för en elitsatsande discgolfingenjör? Ja, jag går i skolan då. Från måndag till fredag, men ja, jag kommer hem från skolan och sen nu går jag på gym. Så jag försöker gymma 5 gånger i veckan nu. Mm. Och sen puttar jag varje dag. Och sen försöker jag spela runder på helgen. Det brukar bli mörkt efter skolan. Vesat Berger, han undrar, bästa discgolfminne? När jag vann STGU i Stockholm Open. Och då spelade vi tillsammans och jag har nog aldrig sett någon putta så bra som du gjorde. Du satt ju puttade av misstag. Än i alla fall så kommer jag ihåg rätt bra. Rydde 75 undrar, taggad för Swedish Open till sommaren? Ja, det är klart. Ska du spöa Linus och Josef då? Det är klart. Vi köker i alla fall. Oskar Wig undrar, hur kort kastar du? Ja, det var länge sedan jag mätte, men typ 150-140. Johan Davidsson, han skriver så här. Tjena Fredrik Almarsson. När ska du bli som folk och kasta med högen? Jag gör den. Exakt. Precis det jag tänkte också. Berätta nu. Ja, jag kastar ju forehand med högen. Just det. Ja, jag gör den. Vad gör du om du vill till vänster på banan? Ja, kasta en fuse. Bra svar. Ja. Hoppa Karlsson. Har Hjalmar varit rankad etta i världen med något tillfälle bland PDG-ungdomar? Nej, jag tror faktiskt inte. Trea tror jag var det. Etta i Europa kanske en gång eller något. Det är coolt. Ja, det här är en jättebra fråga. Mm. Från Disc Golf Amateur. Hur gör du med skolan när du tävlar? Han är också 07 och vill tävla med. Nej, jag tar bara ledigt. Helt enkelt. Alltså jag begär om ledighet typ någon månad innan eller så. Mm. Så brukar jag få ledigt, annars om det inte går så... Är det sjuk? Ja, exakt. Då är jag gärna sjuk. Men jag brukar ta ledigt. 2019, drog hit för att testa en ny bana. Och så träffades vi på hål... Du vet 11. Bättre än mig. Hål 11. Ja, hål 11. Och spelade en trevlig runda tillsammans. Och just från den här tit på det här hålet har jag en video från när du kastade fairway driver. Ja. Idag blir det... en savior. Ja. Hål 16. En stenmur som går hela vägen. 68 meter på 3. Har vi birdie? Eller ja, tester. Samma disk, samma kast. Men nu är det verkligen grönt ljus, Josef. Hål 17, 91 meter, par 3. Svänger rätt så mycket vänster. Lite upp. Nej, nej. Då måste jag svänga. Hur vill du lösa detta? Den kände oss väl senast. Jag tror. Jag tror den är längre bort om ni tror. Jag tror inte att det är så. Det här är inte bra, grabbar. Nej. Det är inget bra. Det är inte bra. Nej, men ingen press, ingen press. Vi vill inte behöva äta sista. Där var vi. Ingen press. Det är bara kommitta. Okej. Kom igen! Ja! Nej! Jag vågade tro för en sekund. Jag fattar inte. Nu måste vi acea sista hålet. Det var pinsamt. Vi står här på hål 18s tee. Vi behöver acea. För att gå minus 18, det kommer vara omöjligt att gå bättre än 18. Det är det. Men vi ska ge en ärlig chans. Men innan vi avslutar den här videon så ska ni ge klippet ett tumme upp.
och kommentera och prenumerera. Och sen sätt på ringklockan så ni inte missar nästa video. Då hejsar vi. Hej hopp. In the park. Försök alltså. Åh, vad dåligt!